skrivit om? Räven, ja precis. Jättebra. Då ska vi se. Vad äter ditt djur? Vad tycker den om att äta? Fisk. Fisk, ja. Äter den något mer? Äter den små möss? Ja, precis. Och det här som man ser här, de äter kött, ja precis Adelina. Tänk Adelina. Sara, vad är detta för något? Vilka bor här, Frilej? Vilka bor här i den här gropen här? Är det räven som bor där? Jag hör inte allt. Jag kom här. Är det räven som bor där? Ja. Vad heter rävens hus? Är det det här som är rävens hus? Ja. En gryt eller en rya? Ja, precis. Det är Greta här. Ja. Nu ska vi se här. Och vad är det på bilden där uppe? Vad är det för ett djur? Det här är det. Det är en räv, ja. Och rävspår. Och räven är ungefär som en... Hand. Som en hund, ja. Precis. Vad ser man här för något? Spår. Vad är det? Är det rävens tassar? Ja. När den har gått? Där. Räv, ja. Den har gått i snön där? Ja. På vilken bild har den gått i snön? Kan du peka? Jag vet inte. Den har gått i snön där? Jag går där. Ja, där har den gått i snön. Det är snö. Precis. Åh! Oh! Vad är det på den bilden? Ja. Vad gör de? Det är bussig. Pussas de? Nej. Är de busiga? Ja. Busar de? Har du sett? Är det rävens unga? Ja. Busar de barnen? Det är valp. Jag ser det. Det är en räv och hunden. Det är valp. Ja, det är precis det. Valpar, sant. Helt rätt. Rävens unga heter ju valpar. Och vad gör räven där? Hoppa. Ja, den hoppar. Jag tror att den försöker fånga en mus. Ja. Ja, vad tror du? Då gör vi så här. Då säger vi tack så mycket till Relay. Och tack för att du har jobbat så bra med räven. Ja.